Jag tänkte då i rättvisans namn, jag har också fyllt i den här enkäten ska jag säga, men jag tänker inte gå in på alla svaren. Men jag tänkte säga något kort om min uppväxt. Jag är uppväxt i Kristianstad. Mitt första, jag var helt galen i Kristianstad museet när jag var liten. Det fanns en förstoppad häst, som jag kallar den, förstoppade hästen. Jag ville gå och titta på den hela tiden. Det här var förstås då en uppstoppad häst. Men det var ungefär så mycket interaktivitet det fanns på museerna på den tiden. Man kunde klappa på den här förstoppade hästen. Så var det bra med det. Jag växte upp också upp i ett ganska homogent samhälle. Det här var när jag blev tonåring, så hade Ny Demokrati fick mycket stort inflytande och man läste om från Stockholm att lasermannen gick omkring, en laserman gick och sköt på människor som så annorlunda ut. Och det var också VAM, vitt ariskt motstånd, och så där gick på gatorna och skrek lasermannen skjut för att döda. Och det här präglade mig tillsammans med att jag också, tror jag, precis som många här, växte upp i en tid när det fortfarande fanns väldigt starkt den här känslan av efter andra världskriget. Att hur kunde så många människor inte förstå vad det var som höll på att hända? Hur kunde så många människor blunda med öppna ögon, som Stig Dagerman skrev? Och hur kan vi, det ska aldrig få hända igen. Och det var någonting som jag kände att vi var alla väldigt övertygad om. Sen har jag, gick tiden, vi glömmer ju förvånansvärt snabbt. Och jag har som journalist fortsatt att intressera mig för den här typen av frågor väldigt mycket. Hur uppstår främlingsfientlighet? Men jag har skrivit tre böcker. Min första bok handlade om socialdemokratin. Socialdemokratins färd mot mitten, ska man väl säga. Och jag har också skrivit en bok då som handlar om framväxten av främlingsfientligheten i Danmark. Och sen har jag nu senast skrivit en bok som handlar om kanske ett av de största problemen, tycker jag, i vår samtid när det handlar om övergrepp. Den totala rättsosäkerheten efter 11 september. Det är en bok som heter Spår, som handlar om Egyptenaffären. Och som leder fram, det var ju en händelse som hände 18 december 2001, men det leder fram till idag med Snowden, NSA. Det sitter 160 fångar fortfarande på Guantanamo som aldrig någonsin har fått höra vad de står anklagade för. Man tvångsmatar flera av dem två gånger om dagen eftersom det anses vara ett brott mot USA om man lyckas ta livet av sig inne på Guantanamo. Det här har alltså tidigare under Bushs period så handlade det om att man kidnappade människor helt utom rättsligt med en hemlig flygflotta som CIA hade. Och nu i veckan kom det en ny rapport, jag vet inte om ni hörde det, som handlade om att man nu hade släppt ett jag tror det var 6000 sidigt dokument, det var jäkligt många sidor i alla fall, som handlar om de tortyrövergrepp som har skett under CIAs översyn i CIAs regi. Och så där CIA också har ljugit om att ha lett fram till viktig underrättelseinformation, trots att i själva verket visade sig att den underrättelseinformationen man faktiskt fick ofta lämnades före man sen skendränkte någon 83 gånger. Alla de här tre böckerna är ju, har en sak gemensamt, och det är att de på något sätt försöker ta med läsaren på en resa. De är väldigt olika skrivna alla tre. Den första är skriven mer i så här Al Franken, Michael Moore-stil. Lite politisk satir och sådär. Den andra boken som kommer från Danmark är en reportageresa där jag flyttar till Danmark och försöker komma underfund med vad det är som har hänt. Och den tredje boken är mer skriven som en slags amerikansk thriller, fast det är baserat på fakta, men den är skriven som en kan läsas som en roman. Och jag har tänkt mycket på det, för ofta när jag har varit och pratat för unga människor som vill bli journalister, så kommer väldigt många fram till dem och så säger de
jag vill jobba med media. Och så säger man, jätteroligt, jag har världens roligaste jobb. Vad vill du jobba med? Ja, men jag skulle gärna jobba på Sveriges Radio till exempel. Ja, jättekul. Vill du jobba med kulturbevakning? Vill du jobba med nyhetsjournalistik? Vill du jobba med dokumentärer? Och så säger många då att jag är väldigt flexibel. Jag kan göra allt. Men jag vill jobba med media. Och jag tänker, ibland hånar man ungdomar för det här. Men jag tänker att det är faktiskt någonting som jag känner igen. Också från redaktioner. Från andra delar i andra branscher där man säger vi vill vara angelägna, vi vill nå ut. Och så säger man, jättekul, men med vad vill ni nå ut? På vilket sätt vill ni vara angelägna? Eller så säger man, vi ska ha mer interaktivitet, vi ska vara mer ute i sociala medier. Och så säger man, jättebra, men med vad? På vilket sätt? Med vilket innehåll ska ni vara ute på sociala medier? Och jag tänker att det här är något väldigt viktigt som det kan vara värt att fundera ganska mycket kring. Att det någonstans måste börja med själva grundidén. Att det är lätt att man ibland går vilse, speciellt idag när det finns så enormt mycket teknik och sådär. Att man istället börjar med vilken berättelse bär jag på? Eller vilka berättelser vill jag förmedla vidare till någon annan? För det är där det blir brännbart på något sätt. Det är där man också, och då kan man börja fundera över det andra. Nämligen formen. Och det har jag gjort väldigt tydligt. Jag har haft ganska tunga ämnen. Vem på ett sätt, hur ska man få unga människor att vilja läsa om socialdemokratins färd mot mitten? Eller hur ska man få främlingsfientlighet i Danmark? Det låter ju inte så där så att en tidningsredaktör eller en förläggare direkt nappar på idén. Eller om en händelse som hände 2001. Väldigt länge sedan. Men vi ska prata om det mer sen idag med flera av de här talarna som jag har tjuvpratat med lite i förväg. Just det här med hur viktigt det någonstans är med hur man genomför någonting. På vilket sätt man gör det. Det gäller ju också att veta vilka perspektiv man har. Vem är jag? Och varför ser jag på världen på det sättet som jag gör? Och jag tänkte bara visa ett exempel, en bild. Nu ska jag se om jag lyckas med det här. Jag har chans att trycka på en pil. Det kan komma upp vad som helst. Det är bra om jag inte klickar upp någon prisvinnare. Här, den där. Upp på storskärmen. Ibland när jag föreläser är du nu så har jag varit inne på att börja med så här overhead igen för att det känns så konkret på något sätt. Apropå det här med representativitet och så som vi ska prata med fler personer om sen. Vi har ju haft mycket debatter i Sverige när det handlar om olika saker och det har handlat om ska man ha, ja, ni vet, pepparkaks Scooby-gate. Vi har haft Disney-gate som det här är. Vi har haft Tort-gate. Vi har haft Lilla hjärtat-gate. Det jag intresserade mig för när jag tittade på just det här, för det är ju det som är intressant om man tittar på allt det som vi alla konsumerar. Så tänker man ju ofta, man tänker ju bara, jaha, och så läser man en rubrik och så blir det tjafs om det och så tänker man att det är det tjafset handlar om. Det jag upptäckte var att alla nyhetsmedier satte samma typ av rubrik, fast ändå inte. Så att det är ju inte så att de har tagit ett TT-telegram och skrivit exakt samma rader. Men problemformuleringen, eller vad man ska kalla det, den delar de alla. Vad det här handlar ju om att tre stycken karikatyrer skulle tas bort från den gamla Disney-filmen. Den ena var en judisk karikatyr från 30-talet. Det andra var en karikatyr på en blond docka. Och det tredje var en karikatyr på en så kallad tikkaninni, alltså en sån här rasistisk stereotyp av svarta. Men rubriksättningen såg ut så här. Och ni kan ju läsa själva.
Och jag tycker att det är så intressant för att det visar på något sätt att jag tror nämligen inte att det hade blivit något gate om någon hade, om man hade satt rubriken karikatyr på 30-tals juder klipps bort från Kalanka. Men någonstans så är vi överens om att det är så här problemformuleringen ser ut. När det handlade om Lilla hjärtat, jag fick ju mycket mail när jag hade kommenterat det här och då fick jag något så här från en vuxen man i 50-årsåldern. Du har förstört hela jävla julen, kvinna. Och det är intressant det där hur laddade frågor är också Kalanka för vuxna. Och det är också en sak som jag tycker är väldigt intressant nu när ni alla är här och vi kan prata lite så här öppet om hur mycket ska man våga väcka debatt? Man pratar om att museer och så vidare ska finnas i samtiden, att rikta sig utåt, att det ska finnas en dialog och så vidare. Och då är det också viktigt att man vågar diskutera hur mycket ska vi våga och hur ska vi då bemöta alla de reaktioner som kan komma, och kan det till och med vara bra med reaktioner? Om man tittar på bokförlagsbranschen så ser man till exempel väldigt tydligt att där så finns det en tendens att böcker som väcker debatt är, även om det handlar om Torgny Lindgren eller Sara Lidman och så vidare, så väldigt så litterära författare som alltid har haft sitt författarskap, så vill man plötsligt trycka in dem i någonting som kan få en debattrubrik. Det kan vara bra eller kan vara dåligt, men tanken här är ju under de här dagarna att ni ska diskutera precis allting. Man behöver inte vara överens, eller så måste man det, det är det ni kan diskutera. Det här är ett annat exempel på när man så här hajar till och inser att man inte ens har tänkt på ett perspektiv kanske tidigare. Ni kommer kanske ihåg det. Par häktade för kidnappning av Maria, ett romskt par har häktats misstänkta för att ha kidnappat den blonda flicka som nu tas hand om en grekisk barnorganisation. Och det intressanta är ju också att det var ju flera barn, men bara det att man på något sätt är den blonda flickan som blev intressant, och det här blev ju nyhet över hela världen. Det här fick mig också börja fundera på varför det är så ovanligt. Alltså om man tittar på USA till exempel, där det finns väldigt många svarta som både är medelklass och överklass, och många vita som tillhör en underklass ibland, så förekommer det nästan inte alls adoptioner där svarta föräldrar adopterar vita. Och vad det beror på och vilka reaktioner som man kan möta om man ändå är ett svart par som har adopterat en vit flicka. Är sånt som man också kan fundera på. När det handlade om den här Lilla hjärtat-diskussionen, om ni kommer ihåg att det blev väldigt rabalder när Stina Wessén hade tecknat en film där det var en flicka som hade väldigt gemensamma drag med en sån här Piccanini-karikatyr. Och det blev en väldigt, väldigt infekterad debatt om det här. Och då var det någon som skrev: kommer vi det närmaste decenniet att se några uppstudsiga svarta barn alls i bilderböcker för förskolebarn? Om inte, tror du väl även det uppröra barnen i fråga? Att inte få se sig själv representerad är ju också en form av diskriminering. Och jag tycker det här är så intressant för att det säger väldigt mycket om där den här typen av diskussionen ofta landar. Att antingen så är du med på våra villkor eller så är du inte med alls. Det är liksom de två valen som finns. Men det är som att det inte finns någonting däremellan. Det vill säga att man faktiskt skulle kunna ha med svarta barn i bilderböcker utan att de för den skull ska behöva bli tecknade som en Piccanini-docka. Som journalist så finns det ofta en väldig rastlöshet. Jag kan tänka mig att det kanske är skillnad på er värld, och det är svårt att vara rastlös kanske när man jobbar med kulturarv och utställningar. Men i min värld så handlar det väldigt mycket om att det ska gå fort och man ska känna efter vad som ligger i tiden, och det är bråttom och så vidare. Och det som är den stora fördelen när man skriver böcker, det är att man på samma sätt som det, den fördelen som jag kan tänka mig att många av er har, det vill säga att man har, det tar så lång tid innan en utställning är klar, eller det tar så lång tid innan en bok är klar,
Så man måste på något sätt hitta en förankring i sig själv. Man kan inte springa och vara ängslig och fråga sig vad är det som gäller nu, just för tillfället. Och då blir det också viktigt med det som jag var inne på tidigare. Nämligen hur man berättar en historia. Jag tänkte bara, det är så bra, det här är min lilla pulpet, så jag har gömt mina böcker under. Jag tänkte bara nämna några exempel på de här, att ta med folk på en resa. För det är också en form av interaktivitet, att man på något sätt tar in människor i dialogen. Ibland kan jag i sig undra hur pass mycket vi svenskar vill vara interagerande. Det känns ibland som att vi tycker att de perfekta sporterna är när man så där får stå på rad och titta på en fotbollsmatch. Så kan man prata lite grann, sidledes prata, fast man behöver inte stå och titta på varandra. Hissar är ju en mardröm när man ska ha något att prata om. Då är det bra om man har läst Vädret, som Lena Olsson Liljeroth pratar innan, för då kan man alltid prata om det. Jag tänkte läsa några exempel. Dels min första bok, Saker jag inte förstår, handlar som sagt om att jag genom hela boken tar med människor på den här resan där jag söker efter svaren på vad var det egentligen som hände och hur kunde det gå så här. Och en handlar om hur pensionssystemet hamnade på börsen och hur vi skulle få som valfrihet. Men sen så när vi hade fått all valfriheten, då dök det ju genast upp en massa människor som skulle tala om för oss att vi skulle välja, och då kunde man betala dem för att slippa välja själv. Så då var det plötsligt världens grej, att lyxgrejen, det var liksom att betala någon för att slippa den här valfriheten som nyss hade fått. Och då så fanns det bland annat ett företag som skickade ut till mig som heter Nordic Advice, och de skrev så här: när det kommer till kapitalplaceringar, börsens upp- och nedgångar och fondsystemet är vi experter. Vi vet hur man sprider ut riskerna och när man bör byta fonder för att öka avkastningen. Det låter ju jättebra. Av en slump så upptäckte jag att Nordic Advice sökte finansiella rådgivare. Att man kunde söka sådana tjänster, så jag bestämde mig för att söka en sån tjänst. Så jag ringde upp dem och fick prata med en Åsa. Och då har jag skrivit ut det: hej Åsa, jag heter Lena och jag såg att ni sökte finansiella rådgivare hos er. Jo, det stämmer. Funderar du på att söka tjänsten? Jo, precis. Däremot är jag inte helt säker på att jag har rätt kompetens. Ja, men det vi söker är inte folk med någon speciell kompetens. Nähä. Nej, vi har bara ett enda krav, och det är att du ska tycka mycket om att prata i telefon. Ja, men det gör jag. Då så. Det är förstås bra om du vet lite om datorer, så att det inte är så att man inte vet någonting alls, eftersom vi hämtar all vår information från datorerna. Nej, det är förstås. Hur är det med lönen annars? Får man någon fast lön? Lönen baseras på en lön och en bonus, och lönen grundas på hur mycket du pratar i telefon. Vi mäter timmar, minuter och sekunder, och bonusen grundas på den procent som du lyckas sälja för. Ja, men då vet jag. Tack då. Tack själv. Och det här är ju det sättet som jag använder mig av i hela boken på något sätt, att ta med. Och där tänker jag, på samma sätt som journalister vill ofta säga, vi har jättesvårt för att säga att vi vet inte. Alltså det kan vara om en självmordsbomba har sprängt sig själv i Stockholms innerstad för 5 minuter sedan. Då rycker vi hela sändningen och så ska vi bara prata om det. Men vi klarar inte av att säga att vi inte vet vad som har hänt. Och då fyller vi ofta tomrummen med spekulation och så vidare. Vi tycker också att det är väldigt svårt att just säga att vi inte vet vad som kommer att hända i Afghanistan nu. Utan det blir gärna att man vill ha det här auktoriteten. Vi vill tala om för folk att det här har hänt och så vidare. Och ibland så kan vi se samma tendenser. Ibland när jag går med mina barn på museer och sådär, så känns det som att som vuxen så blir man mycket så här, att det blir det här lite auktoritära. Så här är det. Då målade de så här och sen så kom den här kungen, eller vad det kan vara. Medan mina barn får en helt annan interaktivitet. Och man pratar ju mycket om det här med att utländska museer och så har blivit så skickliga på att använda sig av det som vi också hörde tidigare, här medskapande och så vidare. Men det är också samma sak, att det känns ofta som att jag droppar av mina barn i ett rum där de får rita och prata och ha workshop och så vidare. Och sen så får jag gå själv, liksom, ibland med hörlurar i sig, så att jag kan lyssna på någon. Men
Jag kan inte prata med honom. Det är bara en reflektion. Jag tänkte ta ett annat exempel också på, eftersom jag tror att det är väldigt viktigt med exempel, eftersom vi behöver ha tydliga målbilder. Jag vet inte om ni hörde om det här med Melodifestivalen nu. Vi har ju väldigt lätt på något sätt att som journalister då igen tycka en massa saker om Krimkrisen och om Ryssland och om Putin och så vidare. Samtidigt så är det ju läskigt om man måste välja sida och även politiskt. Och nu blir det ju lite jobbigt för att nu så ställs det på sin spets när det ska vara Melodifestivalen i Köpenhamn. För nu måste vi bestämma oss plötsligt om världen för när de då ska rösta. Hur ska vi säga att Ukraina, ska vi räkna rösterna som ryska eller ska vi räkna dem som ukrainska? Och det har de nu satt ihop team, jag vet inte om ni såg på Aktuellt igår, som sitter och pratar om hur ska vi lösa det här. Och då kommer jag tänka på när jag skrev om världskonflikter som ibland kan rymma sin flaska. Systembolaget känner sig väldigt missförstådda just nu, för ibland ryms världspolitik i en flaska rödtjut. Ett spanskt vin är ett spanskt vin och ett sydafrikanskt vin är ett sydafrikanskt vin. Så långt är allting ganska enkelt och så långt är alla hyfsat överens. Sen finns det känsligare viner nu för tiden. Något som Systembolaget påmindes om när de försökte sig på att ange en ursprungsangivelse för de röda och vita vinerna Jarden och Golan från Golanhöjderna. Först skrev de att vinerna kom från Israel, men den ursprungsangivelsen stred mot folkrätten. Så då ändrade de etiketterna. Och den här gången så skrev de att vinarna kom från Israel ockuperat syriskt område. Men Israels ambassad i Sverige gjorde inte vågen. Och de sa, vi är förvånade över Systembolagets nya expertkunskaper om världspolitiken. Som man uttryckte det i ett skriftligt uttalande som utgick från ambassaden. Läs. Koncentrera er på att kränga berusningsdrycker i Sverige och ge fan i vad vi sysslar med nere i Mellanöstern. Vilket var precis det som Systembolaget bestämde sig för att göra. Det är inte vår uppgift, skrev de, att lösa Mellanöstern-konflikten utan att se till att presentera bra koshervinet till våra kunder, som företagets presschef uttryckte det till Dagens Nyheter. Och sen skrev han det 100 gånger på svarta tavlan innan han fick gå hem. Så var kommer nu vinerna, Jarden och Golan från Golanhöjderna ifrån? Tja, ingenstans. Vinerna kan inte komma från Israel för det har Systembolaget redan provat en gång tidigare. Och det blev fel eftersom Golanhöjderna tillhör Syrien enligt FN och folkrätten. Vinerna kan inte heller komma från Syrien eftersom Golanhöjderna är ockuperat område av Israel. Och vinerna kan inte heller komma från Israel-ockuperat syriskt område eftersom den korrekta beskrivningen är alldeles för stötande till och med för ockupantmakten själv. Så vad göra? Systembolagets nya linje är att inte ha någon ursprungsangivelse på vinerna överhuvudtaget. Nu för tiden kommer vinerna från ingenmans land och där har ni antagligen hela problemet detaljerat. Att ockupera en sak, att bli kallad för ockupant en helt annan och tryckt på en flaska ser det dessutom så väldigt illa ut. Ockupant? Vem? Vi? Det här är ju då inte såklart direkt, men jag tänker att det ändå kan, det handlar om det där med att först bestämma sig vad vill man berätta om och sen leta efter sätt att uttrycka det. Att det måste börja någonstans från det hållet som jag var inne på tidigare istället för tvärtom. Jag hinner prata lite också om den här danska boken då, som jag var inne på. Och då kom vi tillbaka till det här med att man måste att våga ställa frågor. Jag vet inte om man gör det. Ja, men det gör man väl på museer ibland. Men att verkligen våga bjuda in publiken och bli medskapande på ett annat sätt än vad man kanske har varit van vid tidigare. När jag reste till Danmark så gjorde jag det med tre frågor. Och det leder tillbaka till det som jag pratade om i början, nämligen min uppväxt och var jag kommer ifrån. Och allt efter andra världskriget och att det aldrig skulle hända igen. Och
Jag är från Skåne och när man är från Skåne så har man en väldigt olycklig kärleksförhållande, skulle man kunna säga, till Danmark. Vi skåningar, vi älskar Köpenhamn och Danmark. Vi har betraktat det som vår närmaste huvudstad. När de byggde knutpunkten i Helsingborg, då kunde man läsa på väggarna så här, avstånd till Paris, och så stod det angivet i mil. Och sen stod det avstånd till London, så stod det angivet i mil. Och så till Riksgränsen, angivet i mil. Och sen stod det avstånd till Stockholm, då stod det tillräckligt bara. Så att vi tyckte liksom att Köpenhamn, det var vår närmaste huvudstad. Och varför kärleken var lyckligt och obesvarad, det var ju, svenskarna blev ju väldigt fulla ofta på elefantöl, och när man klev av båten då stod de och sålde så här t-shirts, och så stod det håll Danmark rent, följ en svensk till båten. Och det var, ja. Men när man kommer till ett land med jämna mellanrum så upptäcker man ofta när det sker väldigt tydliga glidningar på ett annat sätt än när man lever i landet. Det är ungefär som tåg, ni vet, om ett tåg rör sig så märker man att det rör sig, men om båda tågen rör sig samtidigt långsamt så tror man att man står still. Och jag som bara kom till Köpenhamn 1-2 gånger om året blev väldigt chockad över Dansk Folkeparti och den typen av retorik som de hade kring framförallt muslimer. Och det här gjorde att jag bestämde mig för att resa dit. Jag ville ta reda på, kan det här hända i Sverige? Jag bestämde mig också för att ta reda på, är det bra att lufta fördomar? För det kanske det är. Jag vet att till exempel, jag kan komma tillbaka till svaren sen, också så här, finns det skäl? Är det som de uttryckte det i Agenda, att invandringen kanske har gått för långt i Sverige? Och i Danmark och i alla länder som Finland, där de får sandfinländare och så vidare. Och de här tre frågorna hade jag på riktigt inget svar på. Det var inte så att jag reste till Danmark och trodde att jag skulle börja älska Dansk Folkeparti. Men jag reste till Danmark och visste inte riktigt hur den här resan mot en så främlingsfientlig retorik och politik i själva verket hade gått till. Och om jag bara helt kort, för jag tycker att det är väldigt intressant just med tanke på det som händer i Sverige idag, där vi faktiskt också plötsligt har börjat släppa in nazister på skolor och lägger det på våra barn, att de ska behöva ta den demokratiska striden genom att ifrågasätta nazister med allt vad det innebär. Så kan jag bara säga, de här tre frågorna, kan det hända i Sverige? När jag åkte till Danmark, och det här var alltså 2007-2008, så sa alla att nej, alltså danskarna, det är så annorlunda. De pratar på ett annat sätt och de är lite speciella sådär, så att det är klart att det kan hända i Sverige. Det kan man ju konstatera idag att det kunde. Vi fick in ett främlingsfientligt parti i vår riksdag. Har invandringen gått för långt, som de uttryckte det i Agenda, som skulle vara helt otänkbart att uttrycka det så för några år sedan. Alltså för några år sedan så kallade vi Sverigedemokraterna för ett rasistiskt parti. Sen har vi gått från rasistiskt till främlingsfientligt till invandrarkritiskt till invandringskritiskt, vilket är en helt annan sak. Har invandringen gått för långt? Då kunde jag se väldigt tydligt när jag tittade på olika typer av undersökningar att i Danmark, där de var absolut starkast i de regionerna, alltså Dansk Folkeparti, det var i städer som Kalundborg, där man hade en representation av 1,9% utomeuropeiska invandrare. Och att det snarare var så att där man hade väldigt en liten andel utomeuropeiska invandrare, där var också främlingsrädslan större. Och det kan man ju också se på olika länder. Man kan se att Finland är ett exempel på där man har lyckats få fram främlingsfientliga stämningar utan att man har en extremt låg invandring till Finland, och därför har man istället gett sig på finlandssvenskarna. Det är ju en stor fråga för dem. På samma sätt har Sverigedemokraterna väldigt svagt stöd här uppe. Västerbotten, Norrbotten och så vidare. Därför riktar Sverigedemokraterna istället in sig på samerna. För att man har känt att det där med muslimerna, det verkar inte gå hem. Så att då kör vi på något annat istället.
Umeå verkar förresten vara ett undantag när det handlar om just den här normaliseringen. Helt fantastiskt med, om ni frågar mig, med den här läkaren som inte tyckte att en människa som ligger på dödsbädden, sista hon ska behöva ses, det var ju också en muslimsk kvinna i Jimmie Åkessons ansikte. Sen var det ju i och för sig att det handlar om patientsäkerhet och sådär, det hör ju ihop. Sista frågan, behöver vi lufta främlingsfientlighet? Kan det vara bra? Det låter ju ganska naturligt att det är dåligt att sätta tryck liksom att det är ett lock på att försöka hålla det inne och till slut så imploderar det. Det vi kunde se i Danmark var att ju mer man pratade om den här frågan, ju mer media pratade om det, man gick alltså från att prata, man tittade på i valbevakningen, kollade statsvetare på hur mycket utlänningsspörsmålet täckte i riksbevakningen och det gick från 4% till 50% på väldigt kort tid. Det var medierna som drev den här utvecklingen själva. Och man tar, jag vet att det fanns en utställning på Nationalmuseet som handlade om, jag tror det var Nationalmuseet, ni får hojta ifall jag minns fel, som handlar om tvättstugornas historia i Sverige. Och då var tvättstugelapparna med. Det känns väldigt svenskt. Jag har inte sett några tvättstugelappar i Danmark. För de kör inte med tvättstugor. Man går till möntevasken istället. Men det är på något sätt hela den här tron på att den som har skrivit 100 tvättstugelappar, arga tvättstugelappar, kommer att bli en lyckligare människa. Den som aldrig har skrivit den eller den som bara har skrivit 2. Att det på något sätt skulle kunna gå och lufta bort den här typen av argument. Jag ska visa den sista bilden för det leder tillbaka till det här med varför är det viktigt att påminna oss om vad allt ifrån nazismens historia, fascismens historia, slaveriets historia och också kopplade till Sverige. För det kan vara någonting som bekymrar mig ibland att ibland när vi har den här typen av utställningar som är jätteviktiga, som handlar om slaveriet eller om rasism och så vidare, så placerar vi dem på ett museum där, som redan har en publik som drar till sig människor som är intresserade av de här frågorna istället för att placera det, alltså att man på något sätt exotifierar det istället för att man lägger det på ett av våra stora museer och visar att det här är en del av den svenska historien. Den här flickan Ruby Bridges skriver jag lite om i min senaste bok Spår. För hon är en symbol för en advokat och åklagare, otroligt cool åklagare som jag träffar som heter Armando Spataro i Italien. Han lyckas få 22 CIA-agenter dömda till fängelse. Han har henne på väggen för att påminna sig om lagens möjligheter att göra gott. När hon var 6 år gammal så bestämde man sig för att man skulle med lag tvinga skolor som bara tagit emot vita elever att de också skulle ta emot afroamerikanska barn. Och Ruby Bridges var det första afroamerikanska barn någonsin som skulle börja i en sån här vit skola. Hon eskorterades varje dag av 3-4 US Marshals. Det var enorma horder av protesterande hemmafruar och män som stod med plakat, hemsnickrade barnkistor med svarta dockor i. Hon kunde inte äta i skolbespisningen på ett år för att det var så stor risk att någon skulle förgifta henne. Jag skulle vilja rekommendera er alla, jag tänker att all den verksamhet som ni sysslar med handlar om historia. Men det är viktigt också att knyta den till sin samtid. Och när jag läste om Ruby Bridges så var jag så chockad på något sätt över att det var så nyss, att det var 1960. Och sen lyssnade jag på Måns Mosessons radiodokumentär som heter Rädda Sverige som ligger på Sveriges Radio. Fortfarande hittar den där i 3 delar. Där den ena avsnittet heter Svart Lucia. Och den handlar om Astrid som var, hon var 16 då när det hände. I Uppsala som för 2 år sedan blev utvald av sin körledare för att hon skulle sjunga Lucia-sången. Eller Lucia, som skulle gå i Lucia-tåget. Och det ligger fortfarande 4000 hatkommentarer på den här sajten Avpixlat. Hatsajten. Och där det står om allt om primater ska inte tillåtas gå i Lucia-tåget. Och det står om SVT kränker det svenska folket genom att ha en kolsvart Lucia och så vidare. Och det här är alltså en sajt som har jättenära kopplingar till Kent Ekeroth som sitter i riksdagen för
för Sverigedemokraterna, för det är han som hanterar alla deras räkningar. Och det som var jobbigast med det, det är att när man hör körledaren får efteråt frågan, skulle du välja Astrid igen om hon skulle få vara Lucia? Och körledaren tycker det är svårt att svara. Hon är väldigt stolt över det som blev, men hon kände att ingen liten flicka ska behöva bära det som Astrid fick bära. Och det är idag, 2014. Där tänker jag också att det har en oerhört viktig roll kopplat till det som jag pratade om tidigare med hur vi definierar problem när det handlar om det här distinkt och så vidare. Och med det så glider jag över till min konferensierroll. För då tycker jag att det är jätteviktigt att vi just pratar om... Tack.